Idag vill jag berätta om Sarek, nationalparken belägen i norra Sverige, ofta benämnt som Europas sista vildmark. Det finns inga leder, inga stugor och nästan inga människor. Jag har tillsammans med min pappa vandrat i Sarek varje år sedan 2016. Vi har försökt ringa in hela Sarek för att se varje hörn. Vi reser alltid med nattåget från Uppsala upp till antingen Murjek eller Gällivare. Våra vanliga utgångspunkter är Kvikkjokk eller Ritsem, så vi har varit med om det mesta på resorna därifrån och hem igen. Gällivare specifikt har man lärt känna rejält, då flera nätter har spenderats där i väntan på tåget söderut. Även Jokkmokk och Murjek har vi besökt flera gånger på vägen och behövt vänta på vidare resa alldeles för länge. Mitt personliga rekord är 11 timmar i Murjek i väntan på nattåget söderut. Årets vandring började dock på ett lite speciellt sätt. Hösten 2023 scrollar jag Facebook i tristess och får då en annons för något som heter Adventure Academy. Det är en äventyrsutbildning som kulminerar i att man utför sitt eget äventyr. Man skulle skicka in en ansökan där man beskrev sitt tilltänkta äventyr. Och för en som varit i Sarek många gånger tidigare var det helt uppenbart vad det skulle bli. Sarek, igen. Men med en twist. Vi ska upp på en topp. Och inte vilken topp som helst, utan Sarek Tjockos Nordtopp. Den 5:e högsta toppen i Sverige och näst högst i Sarek. Högst är den lämpligt kallade Stortoppen, som man tyvärr behöver glaciärvana för att nå på ett rimligt sätt. Om Kebnekaises glaciär fortsätter att smälta kanske jag en dag har varit på Sveriges 3:e största topp. Den du. Vi hade dock flera toppar i åtanke som nödlösningar. Nordtoppen var dock det självklara målet. Under alla år vi varit i Sarek har vi aldrig lyckats ta oss upp på en namngiven topp. Väder har alltid lyckats stoppa oss, så i planeringen behövde vi se till att ha många dagars marginal, utifall att vi skulle behöva invänta bättre tider. Resan upp norrut inleddes för vår del i Uppsala. Vi inledde med ett pitstop på Pång, vilket har blivit vårt nya tradition. Vi har alltid rest med nattåg upp till Norrland, och det är alltid ungefär samma upplevelse. Lite slitet, dålig luftkonditionering och lite lyhört. Men det kändes som hemma. En sista nattsömn i en säng väntade. Vår rutt är nattåget Uppsala till Gällivare och sedan Gällivare till Surva med buss. Det har under alla år vi vandrat varit olika aktörer och olika upplägg med vilka som kör tågen och bussarna. I år är det Vy som kör nattåget och Falk som kör bussarna Gällivare-Ritsem. Nu heter den rutten tydligen Road to Ritsem och är den nya satsningen efter att Flixbus gett upp på den rutten. Oavsett hur mycket något av färdmedlen är försenade brukar det alltid lösa sig. Om du precis som oss ska byta till buss efter nattåget är det viktigt att du bokar allt i samma bokning. Då kommer den ansvariga operatören behöva lösa om det blir några förseningar. Ofta så väntar bussen om tåget blir lite sent. Förutom passagerarna från nattåget går bussen så gott som tom. Ska du sen byta till helikopter eller båt så brukar den också invänta bussen. För annars behöver de ju också gå tomma. För vår del väcktes vi av att man ropade ut att tåget var flera timmar försenat och skulle tas ur trafik och vi måste byta till buss i Boden. Det kändes väldigt ologiskt. Måste inte tåget hämta upp passagerare på sin slutstation? Oavsett så har vi bytt i Boden flera gånger förut och vi är vana. Vi äter vår medköpta frukost på den 3 timmar långa bussresan till Gällivare. Efter en lång väntan och rejält tejpande av mina fötter. Måste bara säga en sak. Jag är så otroligt trött på mina kängor. Lundhags Forest 2. De inköptes 2016 till vår första vandring i Sarek och har under alla år egentligen bara kunnat beskrivas som pansarvagnar. Du tar dig fram överallt. Du kan vada i dem, du kan klättra på vassa stenar, du kan gå i all sorts lera. Men jag har tyvärr haft en jäkla massa problem. Jag har under de senaste åren fått skavsår, blåsor och blåmärken av dem på grund av alla möjliga olika saker. Och jag har försökt åtgärda allt det här. Jag har skickat in dem på reparation och gjort allt vad jag kunnat, för jag älskar verkligen de här. Men efter i år, då problemen har fortsatt och trots all den jädra tejpningen jag gör fortsätter ha problem, så är det nog dags att säga farväl till de här. Så skiten ligger uppe på Tradera nu om någon skulle vara intresserad.
Till slut kommer vi i alla fall iväg med bussen mot Suorva. Suorva är en av de 5 vanliga vägarna in i Sarek. Det är enda vägen in till norra Sarek där du inte behöver åka båt eller helikopter, utan kan vandra till fots över kraftverksdammen. Vilket är precis det vi och tydligen 8+ andra vandrare som börjar sin tur här gör. Något jag verkligen gillar med fjällen är att det inte finns så många mygg. Så länge du är tillräckligt högt upp över trädgränsen, det vill säga. Tyvärr börjar turen med cirka 8 kilometer i uppförsbacke genom ett riktigt mygghelvete. Jag kan inte fungera när det är myggor på mig, så det är verkligen fruktansvärt. Till slut lyckades vi i alla fall sätta upp läger för kvällen. Inte så många mygg, men det var ändå hatten på. Vi låg i täten av alla som startade vid Suorva, men bara med ett par 100 meter. Vi använder en Garmin InReach för att hålla kontakt med omvärlden. Vi använder den också för att spåra oss själva med GPS. Just första kvällen i tältet har vi fortfarande täckning, så vi behöver inte använda satellitkommunikationen än. Detta var något vi inte hade med oss de första åren, men som har blivit en nödvändighet. Det är ganska dyrt att köpa enheten och sen behöva betala 2 olika abonnemangsavgifter, men det har det visat sig vara värt. När man är uppe på fjället är pengar det sista man tänker på. Efter en god natts sömn i tältet fortsatte vi att vandra mot bron som ska ta oss in till Sarek på riktigt. Vi hade fortfarande faktiskt inte kommit in i Sareks nationalparken, utan var fortfarande kvar i Stora Sjöfallets nationalpark. Framåt eftermiddagen nådde vi bron och kunde äntligen ta oss in i Sarek. Efter en rast så såg vi att vi hade de andra vandrarna i ryggen. På andra sidan bron än så länge. Men det var tillräckligt för att vilja fortsätta röra på sig. En stor del av charmen med Sarek har varit att det är vildmark och folktomt. Men de senaste åren har vi vandrat mer populära rutter, vilket har medfört mer folk. Så trängsel är ett nytt fenomen för oss. Nu vänder vi dock av uppe i Gukkisväge, ett inte lika populärt val, som att fortsätta rakt in mot Sareks mittpunkt. Dag 3 på vandringen så var det dags för en första topptur, backup-toppen Vuoinästjokko. Vädret var perfekt, vi har aldrig haft så här mycket tur tidigare. Vuoinästjokko är 1952 meter högt och väldigt lättillgängligt. Vi hade med oss lite för lite proviant och vatten, men det blev ändå en riktigt lyckad topptur. På vägen upp stötte vi dock på 2 andra vandrare som har förföljt oss ända sedan Boden. Vi pratade ett litet tag om våra respektive planer innan jag och pappa tog sista spurten upp på toppen. Ett annat stort fokus i år var på maten. Pappa har torkat mat i våra vandringar i flera år nu, men jag har aldrig testat det. Jag testade under början av året att torka olika saker. Kyckling, köttfärs, grönsaker. Och det ledde till att jag har med mig 5 egentorkade rätter på den här vandringen. Kyckling teriyaki, flygande Jakob, kycklingtacos bland annat. Detta gjorde en enorm skillnad på hur roligt det var att äta middag. När vi började vandra för flera år sedan hade vi alltid med oss turmat. Frystorkad, färdigköpt mat. Men efter bara ett par år kände jag att jag inte längre kan äta det. Allt smakar exakt likadant. När man torkar eget blir det bättre smak, konsistens och variation. Det är bara fantasin som sätter gränserna. Vi packade sedan upp och tog oss till Sarek-Javas, utgångspunkten för att ta sig upp på Sarek-massivets nordtopp. Det är en liten sjö med flera riktigt fina tältplatser. Vår tur med vädret fortgick och vi fick en riktigt fin tid här vid sjön. Vi var även upp på en namnlös topp in till nordtoppen som uppvärmning inför det stora målet dagen efter. Dagen för vandringens mål var kommen. Nu skulle vi upp på Sarek-Tjokkos nordtopp. Rustade med en ordentlig matsäck, 4 liter vatten och ett gott humör så började vi ta oss uppåt. Efter några 100 meters stigning är man som vid grunden av massivet. Där förändras terrängen och istället för behaglig hed blir det rullande och rasande sten.
Vi behövde använda både händer och fötter för att säkert ta oss uppåt. Det var relativt enkelt och ganska roligt att nästan scrambla sig upp för berget. Men jag kunde inte sluta tänka på hur det skulle bli att ta sig ner igen. Vi stannade och fikade ett par gånger på vägen upp. Och efter ett antal 100 meters stigning når vi äntligen en platå där man faktiskt kan gå raklång. Nu är det bara 200 höjdmeter kvar till toppen. Innan man kommer till toppen med stort T så går man upp på en mindre topp och sedan ner på en kam. På denna mindre topp hade någon byggt ett litet fort, till synes för att undkomma väder och vind. Kanske hade någon sovit över här uppe. Oavsett så var det en perfekt lägeplats, men vi hade redan tagit tillräckligt med raster och fortsatte vidare ner på kammen. Nu är det slutspurten på riktigt, och med bara ett par höjdmeter kvar var det ett faktum att vi äntligen skulle nå en av Sareks högsta toppar. Utsikten är svår att beskriva i ord, men man ser otroligt långt i alla väderstreck. Vi kunde peka ut platser vi besökt tidigare år och hitta toppar på kartan som vi sen kunde se i verkligheten. Vi spenderade ett tag på toppen med att fotografera och ta in det hela. Och nu kändes det som vi hade 100% gjort Sarek. Vi har besökt varje hörn och nu tagit nästan den högsta toppen. Efter 7 år kände man sig ganska klar faktiskt. På vägen upp har vi tagit den östra kammen. Öster om snön i grytan i mitten. Och vi tänker nu ta den norra kammen nedåt, då den sett lite flackare ut. Så visar sig ej vara fallet, utan det var nog hugget som stuckets. Vi hade plockat fram våra vandringsstavar och var redo för en långsam nedstigning. Jag har nog aldrig känt marken rasa under mina fötter så mycket och så många gånger som under denna nedstigning. Det var väldigt jobbigt att ta sig nedåt helskinnad. Men efter ett par timmar så var vi äntligen nere på slätten och den mildare terrängen igen. Man skulle kunna säga att resten av turen var relativt händelselös i jämförelse. Vi fortsatte mer som vanligt med att vandra på. Vi kikade upp på sjön som ligger strax under berget Nijak, men kände oss inte manade att ta oss upp på den toppen. Känslan av att vara klar var härlig. Man kanske hade kunnat känna att man skulle ta fler toppar eller hinna gå ännu längre. Men det jag faktiskt gillar mest med fjällen är att bara vara där. Det har aldrig handlat om någon slags fysisk utmaning eller driv att se så mycket som möjligt. Jag är jättenöjd med att bara vara här i lugnet. Efter ett par dagar så såg vi äntligen folk för första gången sedan dagen vi gick upp på Voinestjokko. Det är slutspurten ut ur Sarek, en stig som tar en till Padjelanta-leden. Början på civilisationen och början på slutet av äventyret. Vi avslutade turen med ett stopp vid Akkastugorna där vi lagade lunch och sedan båttur över Akkajaure. En sista lång uppförsbacke till Ritsems fjällstation var allt som stod mellan oss och ett 2-bäddsrum. Under den natten slog vädret om rejält och man kunde höra hur det ösregnade utanför fönstret. Det kändes riktigt bra att efter så många år haft riktigt tur med vädret. Dagen efter åt vi vår sista medhavda frukost, men under tak, och sedan bara av mot Gällivare med bussen. Ett påtvingat fikastopp vid Stora Sjöfallet och drygt 3 timmar senare var vi tillbaka i stan. Vi tog oss direkt till vår favoritpizzeria. Men vi har en favoritpizzeria i Gällivare. Det blir så när man har varit där typ 10 gånger. Vi tog varsin Hawaii och jag beställde in ett fat med pommes. Som tyvärr var den sämsta pommesen jag någonsin ätit. Det hindrar oss dock inte från att äta upp allt ändå. Därefter provianterade vi på Coop och begav oss till stationen för att ta tåget tillbaka till Boden och det väntande nattåget söderut.